Det låter ju som Petter. Det är Petter. Jag kommer, Petter! Nej, vem som helst utom du! Och vad gör du här? Jag skulle just gå. Oroa dig inte, Peter! Jag ska rädda dig! Nej du, stick! Försvinn! Du är helt otrolig! Åh, tack Peter! Det var väldigt snällt sagt. Va? Skulle inte du gå? Snälla ni, lyssna! Jag är hemskt illa ute och ännu värre blir det om jag inte kommer bort från honom. Tro mig, grabbar, va? Han är inte som oss andra. Det är något fel med honom.